Hej, igen. Nu tänkte jag, tänkte att vi skulle prata lite. För filmen smygvisades ju nu på Way Out West, eller hur? Har du fått några reaktioner efter det? Ja, det har jag. De var snälla. De var snälla? Ja. Det betyder att de var positiva? Ja, de var positiva. Det var kul. All right. Skansen och Solidens-scenen känns ju som rätt klassisk Monica Mark. Mm. Känns det speciellt att stå här och framföra det? Faktiskt, det gör det. Ja, ja det gör det. Men vad är det som är så speciellt då? Det är så mycket folk och det är så folkligt och somrigt och svenskt. Och så svensk sommar i ett nötskal är underbart. Det är det verkligen. Du har ju sysslat med musik länge. Mm. Men det här kanske är ditt riktigt stora genombrott. Mm. Hur går du vidare nu med dina egna musikprojekt? Jag håller på med en egen platta som spelas in nu. Mm. Som är fristående från filmen. Som släpps nästa år. Okej. Okay. Jag förstår. Lycka till. Tack så mycket. Edda Magnusson.